Så ska vi lösa den här ekvationen i D. Det första jag gör är att jag stuvar om lite grann. Jag ser att jag har en negativ y-kvadratterm. Den vill jag gärna ha positiv. Så jag flyttar över allting på högersidan här. Så då får jag y i kvadrat positiv. Och sen så hade jag plus 10y. Flyttar jag över det på andra sidan så blir det minus 10y. Och det här blir också plus 9 och det blir lika med 0. Sedan så tar jag då och löser med pekformen så får jag y är lika med hälften av minus 10 med ombytecken som är 5 plus minus 5 i kvadrat minus 9 innanför rotentecknet så jag får att y är lika med 5 plus minus 5 i kvadrat som är 25 minus 9 roten nu. Så jag får y är lika med 5 plus minus. 25 minus 9 det är 16. Roten ur 16 så y är lika med 5 plus minus 4. Så y är lika med 5 plus 4 som är 9. Så det är mitt y1. Och mitt y2 är lika med 5 minus 4 som är 1.